Ja då, men det här, det räcker inte. Skruva lite. Här, i morgon. Det brukar stå på 6, 6, 6. Vi ska ha en låt som är skriven av någon. Någon säger det är Grateful Dead's roadies. Men vi vet inte om det är riktigt. New Riders of the Purple Sage, de har gjort den här. Thank you.